Hej kompisar! Idag ska jag visa er hur jag fönar ut mitt hår till det här resultatet. Nu har jag säkert redan sett bilden på tånageln, alltså tumnageln. Men jag ska visa er vilka produkter jag använder, mina tekniker, vilka verktyg jag använder och allt så. Jag har testat nu ett par gånger och jag tror att jag har hittat det bäst möjliga sättet att göra det här på. Jag var ju för ungefär... Ja, men jag gjorde nästan 2 veckor sedan i Stockholm och fick mitt hår stylat och klippt av Mr. Johan Hellström på Björn Axén. Har ni inte sett den vloggen så länkar jag den här. Och där så gjorde han en så sjukt blå åt mig, det blev så här. Och jag kände att jag måste lära mig hur man återskapar det här. Det blir absolut inte lika fint när jag gör det som när han gör det. Men jag känner ändå att jag har hittat ett resultat som är... alltså ganska så nära, om jag får se det själv. Så idag ska jag visa det. Jag har tvättat mitt hår med Björn Axéns Moisture-serie. Den använder jag hela tiden. Jag har använt sen jag började samarbeta med dem i våras. Det här är inget samarbete. Och den funkar så bra för mitt ganska så torra, tjocka hår. Ger mig massor av fukt. Jag ska också använda deras produkter för styling. Jag har också en produkt från... Björk som är volym som jag ska testa idag, som jag inte testat innan. So let's go. Så det första han gjorde var att han mixade ihop 3 produkter på mig. Jag tror inte man behöver 3. Jag tror du behöver 2 och jag ska förklara varför. Om du vill skapa samma look då, eller så har du produkter som funkar för det redan. Men det här är i alla fall deras Argan Oil Smooth Cream och deras Argan Oil Smooth Milk. Och det enda som är skillnaden på de här är att den ena är lite tjockare, för lite tjockare hår och den andra är lite tunnare. Jag ska visa er när jag blandar ihop dem och ni kommer se skillnaden på konsistens. Och sen kommer jag droppa in lite av deras Hair Oil Smooth and Shine. Och det här är alltså en olja som man kan droppa in innan man värmestyla håret. Tänk på att det finns olika oljor. Vissa är finishing oljor. De ska man inte ha i innan. Men den här funkar. Så det han gjorde helt enkelt då. Var att han tog lite av smoothie milk. Den här är för normalt och fint hår. Så har du det så kan du välja den. Och så tog han typ ett mynt. Ungefär. Oj man såg inte så mycket. Fick se att den är väl genomskinlig. Och sen tog han ungefär ett mynt av creamen då. Som ni ser, där ser ni skillnaden på hur hon ser ut. Och sen då så tog han typ 2-3 droppar av oljan. Har du lite finare hår kanske du kan skippa oljan eller så kanske du bara kan ta typ 1 droppe. Sen då så bara blandade han ihop allt det här och i stort sett applicerade det ja, mest på längderna men lite ja, närmast hårbotten också. Så jag gör så här och sen så bara distribuerar jag det över hela håret med fingrarna och sen kommer jag även borsta igenom det så att det verkligen liksom sprids ut över hela håret. Och det gjorde jag dagen efter jag var hos Björn Axén och då gick jag även och slingade håret så ni kommer se nu att jag, mina gråa är borta och hon har även ljusat upp mitt hår. Så då går jag till min frisör på Bangerhead. Jag brukar även klippa mig där, men Johan fick lite feeling och klippte upp mitt hår när jag var på Björn Axén. Och det är också en grej som ni får tänka på att vill man ha en sån här härlig blowout, du vet, med mycket volym och du vet, mycket swoosh på hårändarna, så behöver ju håret vara klippt på ett visst sätt. Så det gör ju, alltså själva frisyren du har, gör väldigt stor skillnad också. Okej, okay. Ska jag borsta igenom det då för att verkligen se till att sprida ut produkten. Det här är då en wet brush, så den är till för att den är liksom snällare mot håret. För håret är ju mycket känsligare när det är vått. Så man ska egentligen inte borsta håret när det är blött. Men det här är en borste som är anpassad för blött hår. Nu ska jag testa en produkt som heter Forma Höjd, som är Root Lifter. Jag tänkte att jag skulle ha det bara längst fram i håret för att se om jag kan... skapa lite extra volym. Alltså volym är ju inte riktigt mitt problem. Jag har andra problem med mitt hår. Men jag tänker att det är ändå kul att testa. Typ något sånt. Kan vi borsta igenom det också. Så. Nu ska jag föna mitt hår ungefär 80-90% torrt.
Jag har en ny hårtork från Göran Axén, som är deras Ultimate Experience Hair Dryer. Så det är ju verktyget som är lite dyrare. Man behöver inte ha en dyr fön. Men jag har använt den här på gången nu och alltså, jag vill bara säga att man märker skillnaden. Kanske av alla typer av verktyg så kanske man märker det minst på en hårfön. Och mer på typ en plattång eller locktång eller så, för jag har dem också. Och se till om ni vill se mer av dem. Men den är liksom, hur ska man förklara den? Jag känner verkligen att den är snäll mot håret, den distribuerar värme väldigt bra. Det blir aldrig så där att man känner att det bränner till i hårbotten. Den är typ lätt, tung, alltså den känns lyxig, den är absolut inte jobbig att hålla upp. Men ja, ni fattar. Så då har de två olika borsthuvuden. De har en som är för straight blow dry och sen har de en som är för bouncy blow dry. Så jag tänker att jag använder den. Så låser man fast den. Där. Sen har de ju även en sån här diffuser. Så jag kommer helt enkelt bara blåsa mitt hår 80-90% upp nu. Det som är grejen som man märker när man har bra produkter i håret, alltså som är bra för just det här ändamålet, är att håret blir så här lent nog att kunna liksom dra igenom borstar utan att slita för mycket, men det blir också fullsamt, och det förstår jag menar. Man känner verkligen att det är typ formbart på något sätt, men absolut inte, det känns inte tungt på håret överhuvudtaget, men ni ser redan att jag har väldigt mycket volym här framme. Nu så sektionerar vi håret. Så vi börjar med ett bottenparti. Och jag tänkte visa er liksom min teknik när det kommer till blowout. Så jag har den här borsten från Babyliss. De har lite olika sådana här rundborstar. Och jag har testat en massa olika. Jag gillar den från Amica. Jag gillar den här från Babyliss som har då ett... nu ska jag så visa er. Den har ett roterande borsthuvud. Men de har också deras Profusion... borste som jag har använt väldigt mycket, som har avtagbart borsthuvud, så den har en rund, den har en för att göra håret rakt, den har en för att ta bort frizz, den har även en liten fönhuvud liksom. Men den här är då den som inte har ett avtagbart huvud och den roterar, och jag gillar båda, men jag vill ha mycket swoosh, alltså nästan lite halvlockigt hår, då brukar jag, eller liksom stora lockar då brukar jag använda den här. Så det jag gör då är att jag börjar med en ganska stor sektion, typ så. Och den här kommer jag vilja föna inåt. Och när jag vill föna en slinga inåt, då börjar jag med att liksom föna ut överdelen för att få bort allt frizz. Sen fönar jag inåt, sen lägger jag den på kall inställning när den är liksom upprullad på borsten. Låter den blåsa lite kallt, sen tar jag av den och rullar på en hår... vad heter det? En sån här, vad heter det? Spole. Hårspole. Så ska vi se. Jag gör det ett par gånger tills jag känner att jag börjar få till swooshen helt enkelt. Så, sen stänger jag av den och låter den kylas lite till. Och sen så snurrar jag ut den så här. Tar en spoolie och helt enkelt rullar upp. Och det viktiga liksom med det här frontpartiet där det är ganska uppklippt, är att du får liksom med hela slingan, och behövs det, vilket det oftast gör på mig på de här frontpartierna, så plockar jag även upp en klämma. Där var det faktiskt bättre. Så.
Och sen så gör jag så i resten av håret. Ja, så att jag upprepar helt enkelt här. På resten av håret som ni ser så liksom, gör jag alla slingorna inåt mot huvudet. Och jag rullar även upp spolen på exakt samma sätt. Upprepar samma där bak. Jag har ingen aning hur resultatet där bak blir till slut. Men jag tycker inte att det är lika viktigt för att jag ser inte det. Det är inte mitt ansvar, brukar jag säga. Och från det här, från den här slingan längre fram så ser ni att den är inte helt horisontell utan också lite vertikal framåt, inåt mot ansiktet. För jag tycker att det ramar in ansiktet lite finare helt enkelt. Sen så kommer jag till toppen. Oj vad snygg man är i den här fina mittbenan. Jag håller på att fixa min mittbena här. Och sen de här topppartierna då, där frisörer egentligen brukar liksom ha spolarna längst upp, liksom rakt uppåt på huvudet. Det funkar inte riktigt med mig för att jag får en liten så här trevlig svampfrisyr som jag kommer visa senare i videon. Så jag kör dem helt enkelt utåt och bortåt från ansiktet som ni ser här och rullar även spolen på exakt samma sätt. Och jag upprepar samma sak med alla slingorna ända fram till luggen som ni ser, blåser dem bortåt från håret och sätter spolen på. Sen när jag kommer till luggen så kör jag den åt typ alla håll. Vänster, höger, rakt ner, rakt upp, lite olika tills sista gången då kör jag dem utåt. De här slingorna också som jag gjort med resterande topparti egentligen. Och sätter upp spolarna på exakt samma sätt. Så i slutändan ser jag ut någonting så här. Egentligen, ju längre man har i det här nu desto bättre, så typ 2-3 timmar är väl egentligen att rekommendera. Men jag har bara en halvtimme på mig för sen ska jag ut på promenad med Hank. Så jag återkommer om en halvtimme. Okej, hörni, time to take these babies out. Uff, det här hörni, det här ser bra ut. Man ska inte dra av dem, jag får vara lite mer försiktig faktiskt. Alltså håret känns så mjukt och, jag vet inte, följsamt som jag sa. Oj, gud, nu får jag lugna mig lite här. Dröm. Hank, gå och lägg dig, jag kommer. Vi ska gå ut alldeles strax. Varför känner man sig så fin när man gör blowout? Det är liksom, man känner sig fin på en helt annan nivå än någon annan frisyr, tycker jag. Ja, det har i alla fall gått en halvtimme. Alltså anledningen till att sätta dem inte bakåt här uppe är för att sist jag försökte göra det, jag ska visa en liten, ett litet klipp, så såg ut som en svamp. Sen kan man ju såklart lugna ner det, men det såg inte så bra ut. Okej. Okay. Oh, I love the bangs. Och sen, den sista touchen jag gör, det är att jag tar en hårspray, en dry spray texture and volume for roots, bangs and lengths. Och sen så gör jag så här. Att jag liksom sprayar bak den på plats. Och Johan gjorde det på mig, han sprayar ganska nära liksom. Och ganska mycket. Och sen så låter du den vara där ett tag. Och samma sak på andra sidan då. Så den liksom sätter sig lite där. Att det liksom blir ditåt den vill. Och så lite liksom. Att skiten håller sig. Okej. Okay. Så. Det här var alltså resultatet. Jag kan definitivt se att den här volymprodukten i rötterna som jag använder gör sin grej. Jag är svinnöjd. Jag känner mig väldigt snygg. Och det här är exakt det jag vill ha av en blowout. Jag ska bara skaka till håret lite. Ge mig en sekund. Okej. Okay. Så. Tack för att ni kollade. Hoppas att ni lärde er någonting nytt. Jag kommer länka alla produkterna i beskrivningen nedan. Vi ses nästa video.